Det är bara, det är väldigt mycket film och tv och Kristallen och Grammis och vad det nu är. Och teatern får stå tillbaka det som är det elementära, det verkligt jätteviktiga för människor att gå ut och uppleva i ögonblicket. Så det känns, tycker jag, underbart att det finns ett sånt pris.